God kväll och välkommen till ABCs Uppsala sändning. På Pilskolan i Uppsala har hörselskadade elever varit utan fungerande hörselslinga i 4 månader. 14-årige Robin Segerström är en av de drabbade. Att det faktiskt finns missbruk. För Robin Segerström har det bitvis varit svårt att hänga med ordentligt i undervisningen sedan skolan flyttade in i nyrenoverade lokaler för 4 månader sedan. Han behöver ibland kunna höra lärarna med hjälp av hörselslingorna i golvet. Men någonting är fel på dem. Ibland kan det brusa och ibland kan det vara för hög eller för låg volym. Men oftast är det överhörning mellan klassrummen, så jag hör läraren i rummet bredvid. Samtidigt som din lärare pratar? Ja, precis. Ibland får jag göra så att jag stänger av slingan helt och inte använder den. Jag tycker att det är under all kritik att i en hörselskola att man inte har en fungerande hörselteknik. De 9 högstadieeleverna på Pilskolan håller till i 2 klassrum som ligger intill varandra. När 2 lärare pratar samtidigt i varsitt klassrum så hör alltså eleverna med hörapparat båda lärarna. Det blir att jag måste hänga med extra på lektionerna och ibland kan det bli att jag måste fråga lite extra vad läraren precis har gått igenom. Och så kan det bli att jag får göra hemma och det jag inte hinner med i skolan. Det är såklart svårt att fokusera på det man gör i det klassrummet just då. Och det är ett problem. Exakt vad som är fel är ingen som vet. Biträdande rektorn har gjort påtryckningar, men 4 månader har gått och problemet kvarstår. För det första så tar det ju tag innan man riktigt uppmärksammar att det är något problem. Och sen så är det ju så många aktörer som det heter som är involverade. Och jag har som enhetschef inte riktigt vetat vem jag ska vända mig till heller. Det har blivit ett fel och sen så kan det ju ta tid att åtgärda det. Men 4 månader är väldigt lång tid och under tiden har våra barn suttit i en ohållbar skolsituation. Kommunen har gjort mätningar och konstaterat att det inte är några fel med installationen. På tisdag kommer firman som har levererat utrustningen för att kolla om de kan hitta felet. Det är fortfarande inkörningsproblem, men vi är övertygade om att det kommer att bli bra. Och trots att Robin kan bli trött och få huvudvärk av att inte kunna höra ordentligt i klassrummet, så tycker han ändå att Pilskolan blev ett lyft för honom. Det är bra lärare och bra undervisning och så till. Lättare att hänga med för det är mindre klasser. Och det var jobbigare förut när jag gick på i en klass med 30 elever och här är det bara 9.